välkomna! Idag så ska vi snacka lite om stående skytte. Och vi kommer att gå igenom lite ställning och tips och tricks för att få till stående ställning på bästa sätt. Jag heter Jonas Johansson och jobbar som tränare på Skidskytteförbundet och med mig har jag Johan Bergman som kommer hjälpa till att visa det här på bästa sätt. Och innan vi kör igång så är det jätteviktigt att påminna om säkerheten, att vi är noggranna med det och ser till att det inte finns någon ammunition på vapnet, ingen ammunition i magasinen så att, så att det inte kan hända något knas. Så var noga med det innan ni börjar också och jobba tillsammans själva där hemma. Och viktigt att tänka på när vi pratar om stående ställning och ställning egentligen i allmänhet är att vi måste alltid tänka på att ungdomarna och de aktiva som vi jobbar med ändras. Många är inne i tillväxtperioder där armar och ben växer ibland olika fort och det händer väldigt mycket på ganska kort tid. Så man får alltid ta med sig det att, att en ställning är ju ingenting som är för evigt. Det är något vi kan bygga upp här idag men sen så kan det förändras. Så man måste hela tiden vara med och justera och korrigera utifrån tillväxt och, och andra saker som händer när man växer upp. Som så. När vi börjar titta på ställningen och detaljerna här kring stående skyttet så gäller det att med sig att det är en, en utmaning att börja skjuta stående eh, som ungdom. Det tar tid att lära sig bemästra stående skyttet och framför allt att eh, hitta stabilitet. Men man måste också ge det tid och, och det handlar om att träna, träna, träna och ha tålamod eh, så kommer det kommer det bli bättre och bättre. Men, men eh, att ta med sig det, ha, ha en bra grund, en bra ställning som vi bygger upp som vi kommer visa nu sen och sen ha tålamod i jobbet. Och jobba så kommer det eh, bli stabilare eftersom och till slut så kommer man bemästra det på ett bra sätt. Och då när vi börjar titta på ställningen, hur vi vill bygga upp den så handlar det först om att hitta bara en balans i kroppen. Och där vi använder så lite muskulär anspänning som möjligt och vi låter skelettet få bära upp kroppen. Så Normala, det normala är att vi börjar med en axelbredd mellan fötterna, ungefär. Och där försöker vi bara hitta en grundposition där man har en bra balans. Och sen när vi har hittat fötternas position så är det viktigt sen att vi försöker ha parallella fötter, höft och axlar. Så man har de tre planen parallellt. Skapar man vridningar och rotationer i kroppen så skapar man lättspänningar. Så utgångspunkt försöka ha parallella fötter, parallella axlar och parallella, eh, parallella höfter och parallella axlar. Det är där som vi kan ha så bra avslappning som möjligt i kroppen. Och sen när vi hittar den här ställningen så det, kan man bara bra jobba med balansen. Känna att man står mitt på foten. Att man inte hamnar på tå. Johan kan gärna visa, komma fram. I och så kan man gå tillbaka, hitta positionen mitt på foten där man har balans. Ibland kan man gå bak på häl, till och med känna att man nästan tar balansen bakåt. Och tillbaka mitt på foten. Där ska vi försöka hitta punkten och ha balansen sen också i ställningen. Där vikten av kroppen går rätt ner genom, genom fötterna. Så där har vi, hittat, har vi hittat en bra grundställning med parallella fötter, höft och axlar. Och då är det viktigt sen att som sagt försöka behålla den här positionen där vi har balans mitt på foten när vi också får upp vapnet. Så nu när Johan tar upp vapnet mot vår eh, ställning så är det viktigt här att vi nästan tänker svanka Svanka bak så att vi fortfarande har lite lätt svank i ryggen. Och att vapnet befinner sig mitt, mitt i kroppen, mitt i höften och mitt genom foten. Där bär nu skelettet bör upp mycket, mycket vikt från vapnet och det är lättare för Johan att hålla balans. Skulle Johan falla framåt, stå på tå här, då måste vi med och spänning hålla emot. Och då är det lätt att skapa spänning och svårt att skapa stabilitet. Hitta balansen i kroppen. Där kroppens naturliga position bär upp vapnet och skapar stabilitet. Och för att kunna ha, bygga upp en bra ståställning så handlar det mycket om att anpassa vapnet till skidskytten och inte anpassa skidskytten efter hur vapnet är. Och i Stående så är det mycket det här stågreppet som, vi har som är viktigt att anpassa. Höjden här får ju vara maximalt 14 cm enligt reglementet. men det behöver inte vara 14 cm. Så här måste man alltså hitta den optimala höjden och utformningen efter varje individ. Och här är det lite olika på hur vapen ser ut. Vissa vapen är väldigt lätta att justera. Man kan anpassa dem väldigt mycket på en gång och vissa vapen får man nästan bygga så att det blir rätt höjd. Johan här har hittat sin höjd och han har lagt in en liten distans här ser vi med han har en annan färg så att han har fått den höjd han behöver. Men ute i föreningar och sånt när vapen kanske går mellan olika individer så funkar det lika bra med att man kan till och med tejpa på en kloss som man behöver för att testa och hitta den höjd som behövs för, för respektive skidskytt. Så jätteviktigt att man anpassar vapen eller framförallt höjden här efter varje skytt. Eh, Stågreppet är viktigt. Sen har vi också en krok här bak, ser ni på bakkappan. Eh, kan också se lite olika ut. Johan här har ju hittat sin, vart han behöver ha sin krok för att få stöd i, sen i, i höger axel. Vi kommer visa det. Men också något som är viktigt att, att det är bra att man kan anpassa den för, för olika aktiva. Det finns olika varianter på bakkappa där man kan flytta kroken till den position man vill ha också. Nu har Johan sin bra ställning. Eh, många försöker styra höjden vart man siktar. Skjut höften framåt, då kommer pipan åka upp. Och skjuter du höften bakåt då kommer pipan åka ner. Att man justerar ofta där vart man siktar istället för att ha höjden här. En högre höjd här ger ju att man siktar högre upp. Och en lägre höjd är att man skjuter nästan ner i backen. Så här gäller det att anpassa rätt så att man har rätt eh, nollställning mot skjuttavlan. Så när vi har fått upp bössan till, till huvudet här så är det viktigt att vi tittar på att vi har en vänster underarm här som är rak. Att handleden är rak, att vi inte behöver, det är inte är något som knäcks åt något här Utan vi håller en rak, rak handled. Desto närmare handen är och den här kroppen, så lättare kommer det vara att hålla upp bössan. Om man har en väldigt lång stock eller lång bakkappa så det kommer långt fram här, då blir det en större vinkel här och det blir svårare att hålla upp vikten. Så här gäller det också att anpassa längden på stocken så att det blir bra. Men man skjuter även liggande så det kommer alltid vara en kompromiss med en liggande och stående för att hitta den optimala inställningen för varje individ. Men desto rakare man kan ha den armen desto bättre. Johan, helt rak kommer det aldrig vara utan Johan tycker jag har en jättefin position här på sin vänster underarm. Här kan han bära upp bössans vikt på ett bra sätt. Kontakten här mellan, mellan bössan och eh, handen kan vara på lite olika sätt. Johans vänstra hand, kontakten mellan, mellan handen och vapnet, här håller han alltså vapnet mellan fingrarna. Då får han ganska bra kontakt och bra stabilitet och han använder även sin tumme här på vänsterhanden. Det finns andra sätt man kan hålla också. Man kan, man kan, om man har en väldigt låg, låg stock så kan man hålla på fingrarna, tummen. Men här ser vi, här skapar vi mycket mer instabilitet. Man kan också hålla den som en liten boll, nästan hålla, hålla så där. Men då, hålla hela greppet i handen. Det eh, finns några som håller så. Men då är det väldigt svårt att få upp vapnet i rätt höjd. Så det bästa och optimala är att försöka hålla vapnet mellan fingrarna och använda tummen som ett bra stöd. här bak. Så greppet mellan fingrarna och tummen är viktigt att hålla och rak handled. Och sen ser vi att bössan på vikten kommer att gå ner genom underarmen ner in i höften. Här är det en otroligt viktig detalj i ståskytte att vi hittar en bra kontakt mellan vänster armbåge och höften. För det är här som sagt vapnets vikt ska bära upp mycket på skelettet här och sen gå vidare ner i, i marken. Så du kan lyfta upp och så kan du träffa en höften. Man vill ju ofta träffa höften uppifrån precis som Johan gör. Att man kommer upp och sen sjunker ner med armbågen på höften så man får en god kontakt mellan armbågen och höftbenet. Man kan justera lite här. Vissa tycker om att ha den mer mitt på. Ibland kan man ha den mer, man kan också ha den lite längre fram hitåt. Precis. Det gäller att hitta sitt, sin kontaktpunkt mellan armbåge och höft men det ska vara en bra kontakt där vapnet bärs upp av eh, vänster underarm och ner i höften. Högerhanden, en annan kontaktpunkt mellan skytten och vapnet. Precis som i liggande så vill vi ha ett bra grepp runt pistolgreppet. Inte krampartat men det ska vara ett stabilt grepp. Och Med den här högerhanden skapar vi lite tryck, lite lätt drag inte krampa, men med ett lätt drag bak i axeln. Där vi också har en, den, eh, en annan kontaktpunkt mellan skytten och vapnet. Här gäller det att man har en bra kontakt så vapnet sitter i axeln. Det kommer aldrig gå att få exakt samma tryck i axeln som man har i liggande skytte, men det ska ändå vara ett bra kontakt så att vapnet eh, sitter i axeln om vi har ett bra rekylupptag sen när vi börjar skjuta med skarp ammunition. Det är här vi kan ha hjälp med av den här kroken Kroken alltid visar vart vapnet ska vara i armhålan, höger armhåla. Och sen också när Johan repeterar och släpper lite. kan kan göra en repetition och dra bak. Släpper lite trycket, och sitter alltid vapnet kvar. Släpper man lite med handen sitter vapnet fortfarande kvar i, i höger axel. Så då hjälper också stålkroken till med det. Har man ingen krok är det lätt att vapnet vill röra sig väldigt mycket när man repeterar. Men var noga med att den här ståkroken också hamnar på rätt position i förhållande till höjden på stågreppet och att man då riktar vapnet rätt mot tavlan. Och när vi nu har byggt upp ställningen här, när Johan började med grunden att ha parallella fötter och fötterna, höfterna och axlarna i samma plan. Vi har tittat på hur, hur vi ska hålla kontakten med vapnet. Då ser vi också att nu när Johan står så kommer han ha lite, lite mer vikt på sitt vänstra ben. För där är mycket vapnets vikt lite längre fram. Han står fortfarande och har bra kontakt med båda fötterna utan att ha några rotationer i något av planen. Men vikten kommer att vara lite mer på det främre benet i och med att vi bär upp mycket av vapnets där. Så här har vi en, en, en bra eh, triangel brukar vi säga, men vikten går ner i vapnet, in i höften och eh, upp tillbaka. Kontakten också från hög, höger axel ner i höften. Det här är en triangel som, som, vi, som är viktig att hålla och bär upp mycket av vapnets vikt. Sen har vi också en kontaktpunkt mellan vapnet och huvudet. Och precis som vi har om med liggande skytte så är det viktigt, viktigt hur huvudets position är för att kunna optimera möjligheten att kunna sikta och hålla balansen. Ju mer vi lutar huvudet åt något håll är det mycket svårare att hålla balansen. Utan balansen och ögat och huvudet funkar ju som bäst när huvudet är rakt upp. Börjar vi luta det åt något håll så är det svårare. Så här är det viktigt att vi har huvudet så rakt vi kan och att, också att vi träffar kinstöd uppifrån, att vi lägger vikt på kindstödet uppifrån och ner. Då låser vi även lite ställning med att huvudet låser ner trycket i vapnet ner mot höften. Så huvudet uppifrån, ner på kindstödet och fortfarande i rak position så att vi kan titta rätt ut. Rakt fram utan att behöva luta huvudet utåt. Den här höger armbåge och högerarmen kan vi också använda som ett bra verktyg till att hålla balansen. Desto högre vi lyfter upp den desto lättare är det att få lite svank i ryggen och även komma bak lite i positionen. Är det lätt att man hamnar fram på tå så använd höger armbåge, lyft upp den för att få lite stabilitet i ställningen. Ungefär någonstans mellan runt 60 grader brukar se säga är en ganska bra position. 45, där är vi 60 grader upp. Ganska bra position att ha armbågen. Axel, höger axel kommer alltid att lyfta lite. De är inte helt, helt parallella i det här planet. De är inte roterade åt något håll men högeraxeln är oftast lite högre upp i ståställningen. Det är helt naturligt. Men vi vill inte att det ska vara ett spänning upp i nacken. Vi ska inte lyfta den så att det blir en spänning mellan nack och axel utan det gäller fortfarande lite uppåt, okej, okay, men ut utan att skapa för mycket spänning här i axeln. Jag tycker Johan har en väldigt bra grundneutral position här. Så en snabb genomgång igen. Vi börjar med parallella fötter. Och hitta att vi står parallellt mot skjuttavlan med fötter, höft och axlar. Sen när vi lyfter upp vapnet till ställningen så svanka lätt. Känn att ni får få vapnet in till er och sen träffa höften uppifrån. Att huvudet, huvudet ligger med vikt tryck på uppifrån på skinnstödet ner. Sen nu när Johan ska börja skjuta så är det också intressant lite med ställning och vilken skjutordning vi skjuter på tavlan. Det kommer alltid vara en liten rörelse mellan de yttersta prickarna i skidskytte. Så i liggande spelar det kanske mindre roll, men i stående så är det en nästan att börja skjuta på den högra pricken, alltså det vi kallar prick fem, och sen skjuta tillbaka mot prick 1, den vänstra pricken. Så om vi skjuter från prick 5 på höger sida och så går vi till Vänster så har vi bössan mot oss. Lättare att hålla balansen. Om vi istället skjuter från prick 1 alltså från vänster och går mot höger, så kommer bössan hamna längre från balanspunkten. Det är lättare att tippa framåt. Så vi brukar rekommendera att börja på prick 5 längst till höger och sen skjut mot vänster. Då har du, tar du vapnet till dig. Så nu har ni fått sett grunderna i stående skyttet, men ha tålamod som sagt. Se över ståställningen mycket så att ni går igenom och att, att ni gör rätt saker när ni bygger upp er ställning. Torrträning, Jätte, jättebra för att bygga stabilitet, bygga styrka och balans. Det är mycket små musk muskler i kroppen som måste börja samverka och hitta den här balansen i ställningen. Att stå hemma, hålla i vapnet, är otroligt bra träning för, för att bygga stabilitet. Så det handlar väldigt mycket om att ha tålamod i träningen. Sen också är det Jättebra att eh, få mycket feedback från, från eh, tränarna. Att ta, ta kort och ta bilder på ställningen och hur, hur den utvecklas är jättebra. För då ser, ser man också ganska lätt om det, man börjar göra någon liten eh, detalj som justeras utan att man har tänkt på det själv. Så ta gärna bilder, jämför bilder från några veckor tillbaka så kan man lätt se om det har hänt någon ställningen utan att man har tänkt på det själv. Så det är ett väldigt bra tips till er tränare att ta många bilder och visa. Så där, nu har ni fått med er lite grunder i stående skytte. Och nu har ni några saker som ni kan tänka på själva men sen gäller det att ni bygger upp er ställning där ni hittar stabilitet och balans själva. Precis som ni ser också sen när ni tittar på våra världsstjärnor som vi har i skidskytte så ser deras ståställningar också lite olika ut. Så ju mer ni testar själva och lär er vad som funkar för er desto bättre kommer ni lyckas till slut. Så våga utmana själva, testa lite olika detaljer, olika sätt som ni kan lösa. Det står en ställning på just, för just er så kommer ni få till det garanterat. Lycka till i jobbet och eh, träna på så hoppas att vi ses i framtiden.